Det var Stångåstaden som är det kommunala bostadsbolaget här i Linköping som kontaktade oss 2013 och hade den idén att vi tillsammans med dem skulle utveckla den här lägenheten. Det skulle vara till en modern familjesituation där två vuxna bor ihop i en lägenhet och som har var sina barn från tidigare förhållanden och som kommer bo där varannan vecka. Så varannan vecka bor det fem personer i den lägenheten och varannan vecka bor det bara de två föräldrarna i lägenheten. När man öppnar dörren till drömlägenheten så kommer man in i en ganska ordinär hall. Det är förvaring på ena sidan och på andra sidan så är det en toalett. Det är först när man kommer lite längre in i lägenheten som man upptäcker att den är speciell. Som besökare i lägenheten så är det inte säkert att man ser först alla de här funktionerna, utan det är när man börjar dra i saker som det händer någonting. Det måste finnas privat yta där jag kan stänga dörren efter mig och kan vara bara för mig själv. Det måste finnas en yta där alla kan samlas. Och inte bara alla i familjen utan även gäster och släkt. Det måste finnas en yta för en stor middag. Nästan all teknisk utrustning kan styras via den här plattan. Som till exempel sängen som jag drar ner här igenom. Här är både tvättstuga och badkar. Här nere är badkaret. Och tycker man att man vill ha det lite mer privat så kan man stänga dörren och trycka på knappen där. I framtiden kommer man ha krav på sådana lägenheter som är väldigt kompakt och möjliggör flexibla ytor just också för att ta hänsyn till miljöaspekten. Resan har handlat om förverkligandet, att få de här detaljerna att fungera hela vägen fram och göra det på ett bra sätt så att ja, det blir verkligt.